Jag vill gärna tala om manligt, kvinnligt och mänskligt. Texten är ju för det mesta på svensk, men jag prövar att läsa den på dansk. Och det första jag tänkte... Det första jag tänkte, det är ju... varför är vi egentligen två kön? Varför är vi han och hon? Har jag något gott svar på det? Ja. Det står nog om det i Gamla Testamentet. Adam och Eva. Ja. Det är den begynner. Men varför? Gud har skapat det på den måten. Ja. Jamen er det ikke det her med, at energien ligesom skal vinde, eller altså der skal ligesom energien ud og energien ind, altså den skal ligesom have et vendepunkt, fornyes, ja, kan man sige, ikke? Altså den det skal være udvikling. Udvikling, ja. Ja. Indvikling og udvikling, altså. Jo, altså alle levende væsen har jo to seksuelle problemer, mandlige og kvindelige. Oavsett om vi är han eller hon väsen. Men det första svaret är det man är jordnära. Ett jordnära svar och ett filosofiskt svar kan man säga. Som jag har gjort för. Har du något bord? Yeah. Nej, jag tänkte inte. För Adam var alene, var det därför? Nej, men jo, men jeg kan ikke huske mit bibelhistorie. Ja. Man kan ikke leve uden kvinder. Han var ensom, så tog det hans. Ja. Men det er vel at kunne komme ned i mørket, at hvis man kun har adgang til den ene halvdel, ja. Så bringer det en ned i mørket. Ja, er det rigtigt nok? Det er den filosofiske svar. Det er nemlig, at den kosmiske teknik for at fremkalde mørket. Mm. Ja, for krigen udspringer også det. Ja, her, ikke? Og dobbeltpoliteten, det er den teknik for at fremkalde lyst. Så spaltningen i to køn, den er til for at føre os ind i mørket. Det er den ene aspekt, men så findes det en jordnære aspekt, ja. Ja. Jamen, jeg tænker både det der kontrastprincippet, men så tænker jeg også bevidsthed. Vi skal hele tiden udvikle os, vi skal hele tiden blive... Altså, blive mere skærpet på, at vi er egentlig ét. Ja. Så vi bliver ligesom udsat for sådan et altså eksperiment hele tiden, ikke? I forhold til, om vi nu kan nå dertil, hvor vi husker det, eller hvor vi igen husker det. Ja. Altså det er simpelthen tricks til at få os til at blive mere bevidste. Jo, så vi jo. Sådan hele tiden er det. Ja, det har jo med udviklingen at gøre, ja. I den fysiske verden. Hvad siger du? Og det er det jordnære svar, at for at kunne være i den materielle verden, ikke, så skal man have et par forældre. Ja, ja. Og det er derfor, man har... Ja. Nemlig. Altså det jordnære svar, det er jo, at vi skal fortplante os. Hvorfor skal vi fortplante os? Jo, ellers ville jo reinkarnationen gå i stå. Og hvis reinkarnationen gik i så, man kan ikke leve med en fysisk kropp i evig tid genom hela utvecklingen. Så man er nødt til at skifte leme og så få opholdet på det åndelige plan. Så det betyder jo at uden reinkarnation så er ikke någon utveckling. Altså så fortplantning, reinkarnation, utveckling. Og så det store perspektivet så er det fremkalde mørket og kontrasten til lyset. Den kosmiske teknik. Nå ja, så fik vi det svaret. Så har jo vi, om man kommer ind på det evige livet og livets oplevelse, så er jo det at den kosmiske bevidstheten, den skal skrives nytt i hvert spiralkretsløb. Den kosmiske bevissthet, den er evig som princip, men den blir brukt. Når vi har genomgått et helt spiralkretsløp, så blir altså den kosmiske bevisstheten brukt, og så skal den fornyes, og så skal vi lære å tenke på nytt, med et nytt innehåll,
Så den kosmiska bevisstheten är den samma, men innehållet är nytt i ett ordvikingsspiral. Så ut från helt andra upplevelser så når man den samma bevissthet om hur tingen hänger samman, principerna, de eviga principerna. Och det är alltså i den fysiska världen som man lär och tänker i ett ny ordvikingsspiral. Det är innehållet som är alltså det nya. Ja. Jag sitter bara och tänker på att på en måte så det är också en lite, alltså hvis man ser helt utifrån på det. Varför är vi så inte bara ren ånd hela tiden? Varför ska vi overhovedet igenom det här? Alltså varför kan man inte bara lave det mer enkelt så det sån är ren ånd det hela? Alltså det kan jag också sitta och tänka på. Nej, men det är ju för att allt är baserat på kontraster. Alltså man kan inte uppleva lyset om man inte lär. Och det är det som är symboliserat i Bibeln med spisandet av kunskapens trä. Mm. Det är det som vi lär tänka. Och att lära tänka, vad innebär det? Jo, det är så att känna forskel på gott och ont, rätt och fokert. Mm. All tänkning går ut på skillna ämnen. Ja, kun kort. Om det är mycket kort. Alltså, ord för att livet kan vara evigt, att livande väsener kan leva evigt, har uppfunnit primär och sekundär bevissthet. Yeah. Och när man kommer i den primära bevissthet, där det är kun lys och lycka och sin vän, så blir man efterhand mätt av den, och man glömmer det mörka där. Yeah. Och så blir det kedligt, för det sker inte något. Det är hela tiden den samma musik, der spelar och allt sånt. Yeah. Och på det tidspunkt, när man har kommer dertil, så er det mørke, der tiltrækker væsenet. Ja, ja, nemlig. Og så inkarnerer man i det fysiske verden, igennem planteriget og dyreriget, hvor man får den anden side af medaljen. Ja. Det er helt rigtigt, fordi, altså, om man nu tænker sig, hvorfor har vi det forskellige spiralkredsløb? Ja, om vi skal leve evigt, så kan det aldrig nogensinde blive kedeligt. Der skal noget nyt til, hela tiden, eller så kan vi inte leva evigt. Så när man har upplevt alla ting, så är det slut. Så vi ska ha något nytt till, så ett värre spiralkretslöp, så är det ett nytt äventyr som begynner. Ett nytt äventyr. Så livets nytt äventyr. Ja. Kan vi ta spörsmålen bäg efter? För eller så når jag inte och kommer igen. Men om du kan huska. Ja. Så innehållet i erfaringen, det avslöjar de samma principer. Oavsett innehåll så vill man nå fram till de samma principer. Och här har vi ett exempel på spiralkretslöpet som vi genomgår. Den fysiska världen och det har ju andliga världarna. Och vi befinner oss alltså på väg och blir riktiga människor. Men det är alltså kun i den fysiska världen som vi blir tokun. I slutningen av planteriet så spaltes väsendena i tokun. Och i dyreriet, i mitten av dyreriet, är vi som mest han och hon. Och sedan det som gör att vi utvecklar oss mot det riktiga människeriet, det betyder ju att den motsatta polen, den feminina i mannen och maskulin i kvinnan, frigis och utvecklas så att det blir jämnbördiga. Det är det som är meningen. Man kan säga, våran upplever vi livet? Jo, det gör ju vi genom briller, kan man säga. De briller som vi har, de har ju byggts upp av erfaringar. Man kan inte uppleva något som helst orden att man har erfarenhet i förvaren. Så det är det erfarenhet som avgör vården man upplever livet. Så gör man forskjellige erfarenhet så upplever man inte livet helt ens. Det är en forskel. Och ju större forskelen är, desto forskelig blir livsupplevelsen. Så
det är ju vår upplevelse och skaveevne. Den baserar sig på alla de erfarenheter som vi har gjort genom miljoner av år i förvägen. Det är alltså vår brille. Sådan ser världen ut. Det är alltså skaveevnen är erfaringsevnen. Det är alltså alla samlade erfarenheter som är våra briller och som är vår upplevelsesevne. Och sådan förtolkar man så grundenergierna, för allt består av grundenergier i Frimartius. Och de grundenergier, det är ju mentala energier. Hela tillbärelsen består av mentala energier. Och alla har forskjelliga upplevelser. Och så är ju det, ju större det mentala avståndet är mellan levande väsen och där var man befinner sig i utvecklingen, desto mindre förstår man hinanden. Men om man har erfarenheter som är likartade, som är ens, så kan man gott förstå henne. Så alla levande väsen har ju den samma struktur, men man blandar alltså grundenergierna forskjelligt. Så oavsett om det där är sig om en insekt, en fågel, ett människa, om det är makrokosmos, mikrokosmos, så alla har den samma struktur, en treenig struktur. Och alla laborerar med de samma grundenergier, men blandar dem forskjelligt. Så det betyder att forskjelliga erfaringar ger forskjelliga upplevelser. Men nu är det sådant att själv om vi har forskjelliga erfaringar, så är vi så besläktade så vi kan förstå hinanden. Vi kan kommunikera. Men vi kan ju inte förstå hinanden helt in i dypten. För så är betingelsen att man ska ha precis de samma erfaringar. Och det har ju vilken. Så det är alltid ett visst avstånd mellan ett värt individ. Så därför må man bli tolerant. Att man må förstå varför vi är forskjelliga. Och varför vi inte har livet precis den samma livsupplevelsen. Det betyder ju inte att alla tankar och handlingar, tankemålet är livet så kärliga och logiska. Vi är ju en process vad vi lär och tänker. Men alla når detsamma. Alla blir helt eniga om vad det är det riktiga och vad det är förkert. Alltså försynet, det består av kosmiska väsenet som har kosmisk bevissthet. De behöver inte diskutera om något som helst. För de ser, de upplever de samma ting. Men de är vitt forskjelliga personligheter. Men själv om de är forskjelliga personligheter, så har de nått den samma fälles bevissthet som gör att de behöver inte diskutera. Och vi är på väg, ju fler erfaringar vi får, desto bättre kan vi förstå vår nästa. Ja, det var det jag sa, att med kosmisk bevissthet förstår alla på den samma målet. Vi är uppspaltet i två kum. Och bevisstheten den utvecklas ju genom kampen för tillvärelsen till att begynna med. Det är sådant som vi lär och tänker. Och det är alltså den stärkes överlevelse. Det vill säga på den måden så märker man, alltså så får man lidelseerfaringar och så får man också till begynnelse ska man utveckla mörkret så man ska bli stark. Man ska bli den starkaste så att man kan överleva. Den kosmiska tekniken, baby, det är att vi är spaltade i två forskjelliga kund. Så blir ju ordet rivalitet och skinsyre och jalousi för att kunden är avhängig av hinanden. Det är en livsbetingelse att man får tillgång till det motsatta kunden i dyreriet. Det är alltså den största lycka och glädje. Men så är ju det andra av det samma kund, det är ju vargen. Den vill man helst bli fri från. Vilka är några rivaler. Man vill vara alene med det motsatta kund. Och det skäver så en lycka i mörkret.
Samtidigt som spaltningen i Tokun avser till mörkret, så föreningen mellan de Tokun, det är den lilla lysstråle mitt i mörkret. Det är den lycka som finns i mörkret. Och här ser vi också utvecklingen i ett majstort perspektiv. Vi ser ju att mörkret kulminerar på något sted i det eviga liv. Och lyset kulminerar här i det eviga liv. Och så kommer mörkret igen. Det avlöser hinanden. Mörkets kulmination och lysets kulmination. Men det var ju miljontals och miljardtals av år. Alltså det eviga livet, det är obegränsat. Men här har ju vi så dyreriet, hvor vi er som mest spaltet i Tokun. Og så har vi det riktige menneskeriet. Der er vi ikke lenger han og hun. Der er vi dobbeltpolene, og det er høyre verdene. Men så kommer det et nytt dyreriet, en gang en ny utviklingsspiral, der hvor vi atter blir spaltet i Tokun. Og her ser vi at de Tokun er avhengige av hinanden i dyreriet. Och här är så symboliserat med den gula farven, det är ett hornväsen. Och så har vi ett hanväsen som har den gröna farven. Och när de smälter samman så upplever man den lysstråle från det tappade paradis. Vi ser från den tidigare spirals säljhetsrige. Men så ser vi att här är vi alltså spaltade. Och ett hver enkelt levende väsen har to sexuelle poler. Men her er det et handväsen, for vi ser den grønne farven er dominerende, og den feminine farven, altså den feminine pol er latent. Den har nått sitt latente sted i midten av dyreriet, og der hvor vi befinner oss på vei til det neste tilværelsesplanet, så har den vokset et stykke. Og den skal vokse så at polerne blir helt jämbördiga. Det här är alltså ett hanväsen, för det är den gröna farven. Här har vi ett hornväsen, hvor den maskulina polen är latent. Och den växer och blir jämbördig. Så blir det bägge kön ens, dubbelpoler. Och detta kulminerar i den gudomliga världen. Där älskar man allt och alla. När man är han och hon kan man kunna älska ett väsen av gången. Alltså i mitten av dyreriet i hvert fall. Så här kulminerar lyset, hvor vi är dubbelpolade. Här är alla dubbelpolade och älskar hinanden. Och så kommer vi till ett stadium hvor vi invecklas i mörkret ännu en gång. Och då blir man det i nästa spiralkretslöp som man inte var i detta spiralkretslöp. Det vill säga handväsendet blir ett hornväsen, för den maskulina polen når sitt latente tillstånd. Och den feminina polen kommer till att dominera. Och på samma måde så blir det hornväsendet här kommer till att bli ett maskulint väsen i nästa utvecklingsspiral. Så ifölje Martinus, som är den enaste som jag vet som förklarar detta. Han menar ju att vi kan inte växla kön mellan inkarnationen. För vi utvecklas trin för trin gradvis och blir dubbelpoler. Man kan ikke veksle, solen kan ikke stå i syd en dag og i norr neste dag. Så det er en gradvis utvikling til dobbeltpolitikk. Men vi får oppleve tilværelsen gjennom det motsatte kønn i neste spirakelsløp. Så det er ikke noen urettferdighet i tilværelsen. Og fordi det finnes jo syv spirakelsløp, så betyder det at det var, alltså vi ska genom 14 spiralkretslöp innan vi upplever denna form för tillvärelse, hvor vi befinner oss nu i en ny variation i det motsatta kön. För 7 gånger 2 är 14. Det är ju en lysstråle, som jag säger, den här sexuella föreningen, men det är alligevel en djävulsk dissonans. I det hela. Dissonans, det är alltså något disharmoniskt. Jag har ju skrivit en artikel som har publicerats i den nya världskulturen i 2 delar, 2 långa artiklar. Och den heter Det mellan
det mellankönsliga komma. Mm. Så om man vill läsa mer detaljerat så kan man läsa den här artikeln. Man kan se att detta fordrar är koncentrat av dessa artiklar. Mm. Är det på dansk? Det är översatt till danska. Det är publicerat i tidigare nummer av den nya världskulturen. I två delar. I två nummer. Så det att vi tog hem det befordrar alltså bevissthetens utveckling, tankeeldens utveckling. Och Martinus går med upp i den här skrämselmyten som finns i Bibeln. Att vi spiser och den får bort fukt. Och det är alltså alles kamp mot alla i dyröveriet. Och så lär man genom det att man spiser av kunskapens träd forskel mellan gott och ont. Så att man till sist kan uppleva livet, liksom Gud själv kan uppleva det. Det är den kosmiska bevisstheten. Så, alltså det var ju slangen som säger det, att Gud vet att den där som vi spiser av kunskapens träd, så vill jag få deras ögon öppna och se allt som Gud själv ser, det vill säga det kosmiska bevisstheten. Men så kan man inte samtidigt spisa av livets träd, man kan inte behålla sin kosmiska bevissthet. Man ska ju in i ett nytt spiralkretslöp. Så Gud hade advarat, I ska dö döden. Alltså vi ska uppleva mörkets kombination. Men bägge hade rätt och det var i maskopi med henan. Gud och slangen var de samarbetade. Gud kan ju inte ha plantat ett trä i mitten av Edens häve. Visst man inte skulle spisa är det. Så sadistisk är inte godomen. Alltså det är ju en myte, men det är en kosmisk äventyrsfortelling som avslöjar en kosmisk sannhet. De token har forskjellige behov. Det är därför det kan aldrig bli 100% harmonisk. Alltså det är en dissonans, det är disharmoni. Det är en lysstråle, men aldrig någonsin. Visst det ville vara 100% harmoniskt så var det inte något som kunde ge skubb till utvecklingen vidare. Främst. De attraherar hinanden ditt motsatta kön med hjälp av hormoner och instinkt. Och så kommer fortplantning, reinkarnation och utveckling. Här har vi en symbol som visar alltså samlaget mellan ett handväsen och ett hornväsen. Och handväsendet överför säd till hornväsendets könsorgan. Och så sker det en koppling till sällhetsriet. Var väsenen befinner sig som är paraktid och inkarnerar i den fysiska världen. Så när det blir en befruktning, när hornväsendet blir gravid, Så är det alltså en koppling mellan tre väsen. Allereda från begynnelsen. Så det ger ju också några tankar i förbindelse med abort och så vidare. Det är allereda en koppling mellan tre väsen. Efter en befruktning, alltså paringsakt. Vi har ju också en kosmisk teknik för lyset. Och det är att det maskulina och det feminina blir förenet i vart enkelt levande väsen. Alla blir dubbelpolade och uppnår kosmiskt bevissthet. Orden ontäse. Alltså denna utveckling den sker för alla levande väsen. Men det är viktigt att förstå att en man och en kvinna kan inte få kosmiskt bevissthet. Alltså visst någon som är en man eller kvinna påstår att de har kosmiskt bevissthet så ska man inte tro det för det är omöjligt. Man ska bli dubbelpolad. Det är klart att lemet släpper bäg efter. Va? Martinus var dubbelpolad själv om man hade en mans leme. Men man kan inte vara gift och ha familj och vara med en kvinna. Och ha kosmisk bevissthet. Så alla de där myter med Jesus att han hade någon relation med Maria Magdalena och sånt där. Det är alltså, det är kun fantasier.
det har med verkligheten att göra, så ville han inte ha kunnat gjort det han gjorde. Så vi får ju också en prägel, alltså vi blir präglade av biologin. Och det har ju gett upphov till sociala kunskaper. Alltså någon gång så är det i emancipationen så blir mannen anklagad, eller bägge kön blir anklagade för att det är alltså någon social ting som har gjort att det inte är jämlikt, alltså att man inte har den samma möjligheter. Men det har alltså sin ursprung i biologin och i instinkten. Män och kvinnor upplever ju livet lite förskälligt. För exempel män har aldrig någonsin upplevt att föda barn, tyvärr. Men polförvandlingen, den odjärnar dessa förskälligt. Handväsendet är till syne stark och självständig, men det bägge kun är alltså avhängiga av hinanden. Så själv om det verkar sådant att handväsendet är starkt och självständigt, så är det inte riktigt så enkelt i verkligheten. Här har jag några ting som Martinus har sagt, men det är alltså mer koncentrerat, som man må läsa själv hela citatet och stycket. Det är att ett enpoligt väsen kan inte älska sitt eget kön. Alltså om man verkligen är enpoligt. Fordi alla av samma kön har det samma behov. Man kan inte älska väsen av sitt eget kön. Visst man kan älska väsen av sitt eget kön, så är det för det att den motsatta polen har begynt att växa. Det ser man i dyruriet. Ett handväsen vill erövra och äga, beskydda, leda och styra. Alltså, nu talar jag om det enpolade handväsen. Ett hornväsen vill bli beskyddet, ge sig hän och leda sig ledes av någon som är starkare. Alltså, sådan är det upprinneligt. Det skriver Martinus. Vi kan själv läsa. För att begynna, till att begynna med så tillfredsställer de bägge kunden hinannens begär och åtrå. Det är alltså främst primitiva han- och hundväsen här. När den motsatta polen växer, så får bägge parter en större upplevelseshorisont. Så mannen begynner att uppleva så som kvinnan ser tingen, och kvinnan begynner att uppleva tingen så som mannen ser det. Så på den måten får vi en dubbelt horisont. Man kan se, man kan uppleva livet genom bägge poler. Det är det där är meningen. Så vi har ju kampen för tillvälsen, den är lite forskellig för han och hon. Det finns många variationer och ontägelser. Men här är alltså en grov genomgång av några biologiska, mentala och sociala alltså karakteristika träck på dyröjet och fem. Om vi går tillbaka till dyröjet, för det där som allt har sin utspring, så är hornväsendet där de kan kun bli befortade under det man kallar brons, ser man bronsperioden. Det kan inte bli befortad odenför. Det har alltså en period där. Och så må man tänka på att det här att bli gravid och att föda barn, det är alltså en mycket viktig del av hornväsendets sexuell drift på det stadiet var man är enpolet. Så att det är inte kun den sexuella akt. Det är också att bli gravid och föda barn. Det ingår i den primitiva hornväsens sexualitet och ställer väck. Och därför så blir ju handväsendet avviset när det inte är brunstetid. Alltså orden för det, så har hornväsendet inte något som helst intresse i att komma samman med handväsendet.
Så han har ikke noen chance, fordi hun kan også være aggressiv og avvise han Besse. Men i bronstiden så er det en kamp på liv og død. Fordi så skal man altså ta tilfellet i jakt. Nå gjelder det. Om jeg skal få noe, så er det nå, liksom. Om helvetsen kunne tenke på den måten. Den som seirer i kampen for tilværelsen får pare seg med ett eller flere hornvesener. Så det gjelder at overvinne og drepe de som er rivale. Og det er en kamp på liv og død. Og den sterke, den vinner og kan motta inn sitt revir og spride sine gener videre. Men halvvesen må gjøre seg fortjent av at men på den andre siden er det jo ikke så at hornvesenet tenker det. Måtte det være den, det hornvesenet det er som vinner. For det er vesenet som jeg vil pare meg med. Sådan er det ikke. Det er den som vinner kampen som automatisk blir herre. Og som kan pare seg. Ja, vi tar alle spørsmål siden. Så det er betingelser på det her. Så genom att vinna så har halvväsendet gjort sig förtjänt av att få para sig med hornväsendet. Så på den måten så är naturen hjälper hornväsendet att para sig med den rätte som har det rätte, de bästa gener. Och det primitiva halvväsendet vill ju sprida sina gener till så många som möjligt. Det primitive hornvesenet er ikke monogamt. Altså, hvis det kommer nye hornvesener, kan spride seg til mange. Men hornvesenet er jo nødt til å holde seg til den om hun blir befruktet og blir gravid, som har det beste genet for avkommens overlevelse. Altså for børnens overlevelse. Man måste tänka på att i den primitiva, alltså i teoriet där, så är fysisk närhet, det sker kun med hjälp av hormoner. Det kan vara mellan moder och barnen och det är paringen. Men ellers, alltså vi har ju självföljlig hosdyr som blir keledyr som man kan vända till fysisk närhet. Men det är inte det naturliga i naturen. Och där ser man också att vi har också det här avståndet. Alltså man kan gott komma nära familjemedlemmar eller dem som man håller är som är ens vänner och så vidare. Men normalt sett så har ju de flesta människor följt ett avstånd till främmande människor. Man går inte hem och knosar främmande människor för exempel. Fordi det här är ju något som växer. När man älskar alla och alla är på samma böljelängd så är det inte något problem. Men det finns normalt sett en viss avstånd, aversion. För vi har inte nått fram till den fullkomna kärligheten. På ett mer avancerat utvecklingsstadium så blir ju hornväsendet avhängig av hjälp för det att hon ska bli beskydd. Och hornväsendet har instinkter som gör att han vill beskydda hornväsendet. Och det gäller alltså att hornväsendet kan få han att bli. Så, eller så mister hon sitt beskyddelse. Så det innebär en kompromiss mellan två vilja. De vill inte helt tillsammans. Hornväsendet vill på en måde sprida sina gener. Men hornväsendet vill binda hornväsendet. För det att eller så mister hon sitt beskyddelse. Fördelen med att de kommer samman och kan ge avkall på sina begär, det är ju att bägge parter kan få sina sexuella behov tillfredsställda. Så hornväsendet är beroende, avhängig av beskyddelse för att hon kan koncentrera sig på avkommen, alltså på barnen.
Hon blir avlastet, kan man säga. Och handväsendet är normalt en stärkare och kan beskydda och skaffa förebära orden från närområdet. Han kan gå på jakt och han kan dräpa dyr och komma hem med det här. Och handväsendet önskar ju, är honväsen som är bäst ägnet till att föra hans unge. Han vaktar sitt revir och partner skinsytt med jalousi. Han vill ju inte pleje andres barn avkomma. Han vill vara säker på att det är mina unga. I vissa kulturer, borde det inte finnas ett samfund med social beskyddelse, så ses barn som en investering. Alltså de har ett värde. Och især pigebarn. Så överlevelsen där betingas av familjesammanhållning. Var det inte finns socialt beskyddelse så är det familjen och släkten och stammen man är avhängig av för att få beskyddelse. Men den har ju också villkor, det är regler och så ser moraliska normer som man ska uppfylla. Kvinnan får sitt värde titt som en egendom. Här har jag en egendom och man må inte mista den där egendom för det är en investering på framtiden. Så kvinnan kan inte välja själv. Hon må ju vara oskuld, hon må inte ha varit med någon man för äktenskapet. För så mister hon sin värde och sin heder. Sådär ser man på det. Men äktenskapet har ju allihopa varit godomligt för bägge parters behov och för barnens och familjens bästa. Tidigare var det kvinnorna som mest plejade och uppfostrade barnen. Och de var avhängiga av mannens att han kunde försörja kvinnan. Så en rik och mäktig man, han kunde ju få fördelar på den äktenskapliga marken. För så var ju han mer i stand till att beskydda kvinnan. Och en kvinna som är majesmuk eller som är estetiskt tillträckande det kan höja mannens sociala status. Han kan säga, kik en gång här vilken kvinna jag har fått och som jag är. Så det blir liksom, man kan palla med det är ju dessa instinkter som är. Men man ser ju nog att upprinnerligt, det är ju intressant att se hur dessa instinkter lever vidare i vår samfund. Och vi har ju den nya jakten på rikedom och position, men den är frigjort för sin upprinnerliga formål. Och så ser man här att det är sociala forskeller, hur man uttrycker sin makt. Och så ser man att det är hormoner och könslig identifikation, social påverkan, traditioner och upplevelser av andras förväntningar. Och det är ju samma för man och kvinna. Men man ser här att det måste är att man kan visa upp att man har bilar och rikedomar och så vidare som ger position på det äktenskapliga marknaden. Men kvinnan här, det är alltså Marilyn Monroe och det är inte något ont sagt om henne. Det är kun för att visa ett exempel på att hon gör sig majsmuk på alla möjliga vis och så blir hon attraktiv och får sin värde. Så det är alltså forskare. Men man ser att det upprinnerliga åsägen, det var ju det. Att få en position på det äktenskapliga marknaden. Men det har man glömt. Och så blir det liksom någonting som lever självständigt. Mannen skaffar alla de här ägodelar och bilar och rikedomar. Men han har glömt varför. Upprinnelig var ju det för att han skulle ha en position och kunna välja det bästa hundväsendet. Och på samma måte kvinnan gör sig smuk, men hon har glömt
varför det var upprinnelig, det är bara sådant att är man kvinna så gör man sig språk. Villkoret i äktenskapet är ju trohet, att eller fungerar det i verkligheten. Med orden mannens beskyddelse finns ju risikon för mannen att om man går vidare till flera kvinnor så är det stor risiko att kvinnan söker sig en ny partner. Mm. För hon följer sig inte längre att hon har den beskyddelsen. Mm. Så mannen och kvinnan har styrt en annan med forskjellige tekniker. Det här är ju inte något som man gör bevisst djävul, så att nu ska jag tänka. Det är alltså instinkterna som verkar. Men i äktenskapet så blir man nöjd till att modifiera och begränsa dessa instinkter för att det ska kunna fungera i ett modernt samfund. Och om man följer de regler så kan äktenskapet fungera gott. Men det är inte någon permanent lösning för det vi utvecklas vidare i med polerna. Så äktenskapet kan inte leva vidare i all framtid. Men det är ju nödvändigt så länge vi ska föda barn och ha familj. Men så må man uppfylla de betingelser som gäller. Bordförvandlingen får oss att förlära de manliga och kvinnliga identiteter. Och så blir vi med på en mänsklig identitet. Alltså att man upplever sig måste inte först och främst som man och kvinna, men som ett människa. Men så finns det sociala och kulturella faktorer som kan bremsa den sexuella utvecklingen eller öppna vägen för nytänkning. Men man måste huska på att orättfärdigheten mellan könen beror på gamla könsroller som i sin tur har kristalliserat i ett samfund. Och emancipationen beror i grund och i djupet sett av pullförvandlingen. Och den påverkar gradvis kulturen och samfundet. Så forskjellige samfund kan bremsa eller forcera utvecklingen. Och det har jag prövat att skissera här genom att det är alltså hormoner och instinkter som påverkar och sätter sin prägel på samfundet. Och samfundet sätter sin prägel på individerna i sin tur. Som sätter sin prägel på samfundet och sätter sin prägel på individerna. Och så är det alltså en växelverkning. Är det nog ett samfund som är mer konservativt så kan det bremsa och hämma. Det finns för exempel samfund där det är förbott att ha sexualitet utanför äktenskapet. Och det finns samfund där det är dödsstraff om man är homosexuell. Så man ser alltså att samfundet kan bremsa den naturliga utvecklingen. Men så finns det också kulturer och kulturepoker som kan få se utvecklingen lite. I som har någorlunda den samma alder som mig. Husker måske hippietiden där, hvor den sexualiteten var lite mer frigjort än den är i det. Men det var inte alla som kunde klara det. För det blev alltså influerade att pröva att vara fria än de i verkligheten kunde. För de var inte kommit till det. Så där var ju det, kan man säga, kulturen. Som var längre framme än människet. Men i många samfund i Afghanistan och så vidare så det samfundet så är människan längre framme än kulturen och samfundet. Men det intressanta som jag ville komma fram till det är vilka gamla instinkter, tendenser och vad säger man, beteende, alltså värmorden, alltså både man uppför sig. Vad är det som är typiskt för män och kvinnor i det? Alltså män och kvinnor, det vill säga halvmän och halvkvinnor. Alltså till dels den nya polen som vi har ju ett litet stycke som är dubbelpolet.
Instinkterna är inte lika så tydliga hos alla. Så människor är mer eller mindre präglade av sitt biologiska kön. Men män och kvinnor har bägge upplevt livet som har lidelse. Det finns en myt att det är kvinnorna som har upplevt mest lidelse eller männen som har upplevt mest lidelse. Alla har rammats av krig, sult, sjukdomar och våld. Och män har upplevt lidelse på, när de har kriget på slagfältet och genom slitsamt arbete. Kvinnorna har lidit vid barnafödsel och sexuella övergrepp och så vidare. Så kan man ju säga, ja men männen de må ju skylla sig själva om de går in i krig. Men det hör ju till utvecklingen där var de har befunnit sig. Så det är allihopa lidelse för de som har upplevt krigen och använts av det. Så bägge könen är lika så utvecklade. Det finns en myt om att ett kön skulle vara mer utvecklat än det andra. Det passar inte. För vi ska ju passa till hinanden som hand i handske. Och det vill inte vara modigt. Så skulle de, för exempel om man nu tänker att kvinnorna ville vara mer utvecklade, så skulle de söka sig till män som var mer humant utvecklade och mer kärliga. Men sådan är det inte i verkligheten. Så att man attraheras på samma nivå. Det är inte någon forskel, men vi har upplevt forskliga ting. Och det är inte heller sådan att ett kön är mer intelligent än det andra. Man är intelligent på det området var man har varit aktiv. Var man har utvecklat sina talenter. Och man har utvecklat födelsen på det området där vad man har lidit, vad man har lidit erfaringar. Så det är heller inte någon forskel. Så kvinnorna har utvecklat sin intelligens på vissa områden och männen på vissa områden. Och nu utvecklar man sin intelligens på fällesområden. Och på samma måde med födelsen så har kvinnor utvecklat sin födelse på vissa områden och männen på vissa områden. Och nu utvecklar man födelsen på fällesområden. Vi har haft forskliga aktiviteter på grund av könsroller. Det är ju först nu i vår samfund i den moderna världen var män och kvinnor kan göra de samma ting. Men sådan har ju inte varit tidigare. Kvinnorna har ju inte haft samma möjligheter som männen i samfundet. Men bortsett från den dissonans som jag har talat på att det är en kompromiss i spelet mellan män och kvinnor så passar alltså parterna samman som hand i handske. Men vi har ständigt de gamla instinkter. För exempel, varför har män och kvinnor forskjellige tøj? Det är ju inte kun biologiskt. Det är ju inte kun för det att ja, männen, det är nött till att ha en bestämd typ av tøj och kvinnorna. Men vi har ju forskjellige tøj. Varför finns det? Ja, då finns ju det alltså cyklar. Men tidigare fanns det här cyklar och damecyklar. Alltså man har några ting är för herre och några är för dem. Varför är det sådan? Ja, det är ju det gamla instinkten. För i de flesta tillfällen så benytter män inte make-up och kosmetika. Men det finns ju undantagelser nu. Men de flesta kvinnor bor kosmetika och make-up. Och det gör de flesta män inte. Och det är ingen någon kritik. Alltså det är inte därför jag säger det. Men det är kun för att visa att det här gamla instinkten finns där det väck. Men det är ju inte för det att kvinnan tänker nu är jag nött till att göra mig smuk och ha kosmetika och så vidare. För det att jag ska fånga en man. Man har ju glömt varför man gör det bara. Och männen de prövar att leva upp till mannerollen. Men de har glömt varför. Men det finns ju där allihopa. Männen de
de kan gott bli och visa sina materiella tillgångar. Alltså rikedom och så vidare. Så de flesta människor de markerar stadigväg sin kunsttillhörighet. Visar att jag är en man, är jag en kvinna. Jag vill visa att jag är en man och en kvinna. Och så har vi därför förförelsekonst i det mellankunstliga spillet. Det finns många forskliga konster. Mannen bevisar ju sig att vara förtjänt att få den han åtrå genom att få kvinnan att följa sig valgt, utvalgt. Och det är måske inte alltid äkta. Det kan vara ett spill. Men hvis jag ska få den där kvinnan som jag önskar så må jag ju spela med i det spillet, tänker man. En kvinna kan för exempel locka en man genom att lära sig om hon är sexuellt ordförande. Alltså att hon gör sig sexigt. Eller hon kan ikläda sig en oskuldsfull och piaktig karaktär. För att liksom komma i förbindelse med mannens beskyddelseinstinkt. Och det finns många andra variationer. Avhängigt vad man tror att man kan locka bäst. Och det visar sig också det att män som är höje och välbyggda. De är ju mer åtråvärdiga på den äktenskapliga marken. I många tillfällen. Så vi är ju inte fria från alla dessa instinkter. Men om det nu är ett spill. Alltså man spelar en roll som man och kvinna. Så är ju det den roll som man blir förälskad i. För så är ju det inte mänsket bredvid. Man vet inte mänsket bredvid till att begynna med i vart fall. Och det är ju det som är problemet. Det visar sig sedan att man passar måske inte samman. Men till att begynna med så blir man förälskad i det, i den roll som det motsatta kunde spela. Så det är ju ett bedrageri egentligen. Ja, på den sexuella marken finns det ju det bägge vinnare och de som täber. Och det finns ju många exempel för det. Männen de ska ju vinna en kvinna. Alltså kvinnan hon ger ju sig inte, kommer inte samman med vem som helst. Hon må ju välja den som hon vill vara samman med. Men och därför blir ju det att hvis mannen inte kan göra sig förtjänt så får han heller inte någon sexuell upplevelse. Så blir det liksom innelukket. Och kvinnan får heller inte någon sexuell upplevelse om hon inte finner någon som hon kan tänka sig vara samman med. Så bägge parter lider ett underskott i sexualiteten i verkligheten. Fordi att man förväntar sig att det ska vara den rätte som man finner. Och den som täver träcker mig nämnt ner i mörker tankar och depression. Och sen är det på den andra sidan människor med moraliska mangel som uppnått en position som kan fristas och ta sig friheten. Och det är heller inte så gott. Och det har ju med kränkningar och övergrepp och i känner alla mäns sexuella övergrepp och onyttes uppfinning. Och det är inte så gott. Men kvinnor jag kan uttrycka det på en annan måde med dålig moral. Man kan ju, alltså hvordan man förhåller sig till sina rivaler, de andra kvinnor, kan ju man visa sin makt och vara nedlådande. Och man kan ju också bedra männen och utnyttja för att få pengar eller få någon speciell fördel. Så alla människor de förtjänar ju respekt och omtanke. Vi har ju utnyttjat vår kön som en form för våben i det mellankunstliga spillet. Och så upplever man alltså att man blir kränkt. Jag tror att man kan förstå det här problemet om man förstår dessa instinkter som ligger bredvid.
som här stammar från djuriet. Det är mekanismer och säger. Och nu när jag säger detta så är det viktigt för det att man må ha lov att identifiera sig som män och kvinnor så länge man har lust. Om man följer att jag vill då gärna vara en man eller jag vill då gärna vara en kvinna. Det är ju inte för att moralisera över detta. Och fortplantningen den är ju nödvändig ännu. För ellers så går ju reinkarnationen och utvecklingen i stå. Men i framtiden blir ju sexualiteten frigjort från fortplantning och blir ett uttryck för den rena kärligheten. Och där är ju det samlaget är ju till för att föda barn. Så det är inte något som man har rätt till att benytta för den högsta moralen sitt om man inte är parat till att ta ansvar för barn. Men så är ju det att sexualiteten växer och det är inte mening att man ska undertrycka sexualitet. Men så må man finna nya former var man inte, alltså det är kun de som önskar och kan ta ansvar för barnafödsel. Ellers så kan man gott komma samman och ha sexualitet men man behöver inte ha det traditionella samlaget. Det finns andra former för sexualitet. Och det är det vi ska lära i följd av Martinus. Så det är inte meningen att man ska undertrycka sexualiteten. Det är inte så gott, det är inte sunt och så kan man bli avspåret. Sexualiteten ska ju bli ett uttryck för den rena kärligheten. Så i framtiden så blir ju barnafödseln, den blir avlöst av materialisation och det är materialisation med hjälp av tankekraft. Det här har vi inte nått ännu, men det kommer. Det kommer i framtiden. Och det kommer måske en tid, monoler, de blir fött genom materialisation och tankekraft. Monoler blir fött på den gamla målet genom kvinnor. Så, alltså, jag tänker lite på show. Att man sitter i en sammanhang med en grupp av människor. Alltså, inte nu, men i framtiden. Och så spör man en annan. Har du blivit född genom kvinna eller genom materialisation? För det kan man inte omedelbart se. För det tar ett stycke tid innan lemmet blir tillpasset. Så att det passar det dubbelpolet mentala tillstånd. Vi ska ju lära materialisationen. Och det tar ett stycke tid innan man behärskar den. Så att man kan skäva en leme som inte är han eller hon kun och som inte har könsorgan. Vad ska vi med könsorgan till när vi inte längre ska föda barn på den gamla målet? När vi kan komma direkt in i världen, i den fysiska världen som vuxna människor med hjälp av tankekraft. Men det där skriver Martinus något om, men inte rätt Maje, men det vill utveckla sig i framtiden. Jag tror att videnskapen, den materiella videnskapen, när den kommer in på det åndliga planet, kan bli en hjälp till att man förstår hur det ska föregå. Ja, nu befinner vi oss alltså i en övergångsperiod och den sexuella polförvandlingen den ställer till många problem. Det är skilsmässa, det är olyckliga förälskelser och det är barn som föds utan att föräldrarna tar ansvar och det föder inte trygghet. Det är inte så gott, men det hör till vår tid för man ska lära spisa av kunskapens träd och göra erfaringen och lära forskningen mellan gott och ont, rätt och förkert. Och så är ju då så en förvirring och osäkerhet kring den kunstliga identiteten. Och det är många då som tror att de är födda i det förkerte kön. Men i några tillfällen kan det måske vara sådant, men det också har blivit nästan någon som suggestion, liksom någon häxe, alltså på häxetiden, hvor man trodde på häxor. Så var det en suggestion och så fick man människor tro att den och den är häxa. Alltså det breder sig. Och så är ju det att de flesta unga människor, de följer sig förvirrade. Och de följer alltså, många unga människor är olyckliga.
Och så tror vi att lösningen